när man fra kjersten speklas du roten i sitt du i stående och i tur här vi så när vi åt att ge till dig jostans ur av allt och mätt i loften och tog like a bärs vid i mellan så tar du värde skap du är där med i värhet och gå på i Færen om det flæ, så miste han et flæ.